Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna och testa Estée Lauders lilla julbox. Det här är alltså Estée Lauders, vad ska man säga då? Ja men det är, de har den här lådan i olika varianter varje år. Och det här är ett sjukt pris. Den kostar 999 eller 995 kronor tror jag att jag betalade för den på Kicks. Finns på massa andra ställen med, jag länkar givetvis det här nedanför. Och i den här så får man bland annat en 30 ml Estée Lauder Advanced Night Repair, som är en av mina absoluta favoritfuktserum of all time. Den kostar typ 750, som nästan hela boxen betalar bara den. Det är en makeup remover, mascara, lipgloss, allt samma. Jag kommer berätta givetvis mer. Och den kommer i en jättesöt liten väska. Jag brukar köpa den här varje år för att Advanced Night Repair, nu ska vi se vart du är, är mitt absoluta, som sagt, favoritserum eller fuktserum. Så jag, oh it's so beautiful. Så jag brukar alltid köpa den liksom så. Gud, den här är så fin. Den är som sammet här på utsidan. Det här är alltså som en stor necessär då, som den kommer i. Här är en liten plastgrej för bowen. Shit vad sönt. Jag har faktiskt kvar alla mina såna här necessärer från tidigare år. För 2 år sedan så var det en i typ fake krokodilskinn imitation. Så jädrans fin. Men så här ser den alltså ut. Och jag tänker att vi ska testa allt det här idag på ansiktet, så att ni får en lite min recensioner. För jag kan ganska mycket om de här produkterna, som jag alltid brukar ha dem. Där åkte en liten lapp ur. Oh! Och så här ser den alltså ut på insidan. Den är så himla fin. Det är alltså då dagkrämen som ni vet att jag älskar. Om ni tittar på mina empties. Och bland annat i jag öppnade en Estée Lauder Look Fantastic box för några månader sedan. Avgudar denna. Favorit, älskar ögonkrämen. Det är sminket. Det är 2 helt fantastiskt fina läppstift, lipgloss, eye makeup remover och en full size mascara. Så jag tänker helt enkelt att vi ska öppna den här. Jag kommer ställa den här på min lilla stol bredvid mig, där jag egentligen har det öppna adventskalendrar. Oj. Och jag tänkte i alla fall att det här blir en jätterolig grej. De här är ju så himla fina, kolla vad fina. Det här är alltså ögonskuggspaletterna. Oj oj oj, vi kommer ju till dem givetvis. Men så himla fint. Vi ska börja med lite hudvård i botten. Och jag kommer då som sagt börja med, nu ska vi se här. Åh, Estée Lauder. Bara få upp den i lådan. Estée Lauder Advanced Night Repair. Och det här är alltså ett fuktserum. De har bytt flaskan på den här i år. Och jag har också hört ifrån några av mina vänner som jobbar för MAC Cosmetics, som också är ett Estée Lauder company då, ägs alltså av Estée Lauder, att de har ändrat formulan på den här i år. Det gör mig lite orolig, för att det här är liksom en formula man får inte bråka med. Men vi ska se vad det blir utav det. Så jag börjar helt enkelt med det, sätter den framför mig. Den är i glas, jag vill inte tappa den. Tar ut några droppar i min hand, en halv pipett ungefär, och masserar in i huden försiktigt. Precis innan den här videon så tvättade jag ansiktet, så jag har ingenting på ansiktet nu innan den här videon. Den känns och luktar, den har inte en jättestark doft, men den har en liten doft. Precis likadant som den brukar göra. Konsistensen känns likadant och så. Men det är svårt att veta, jag kommer absolut att uppdatera er med det. Men jag har inte hört några negativa recensioner. Jag googlade faktiskt lite innan den här videon, och jag har inte hört att någon är mer missnöjd än vad de, alltså de är lika nöjda precis som vanligt. Så bara den här kostar alltså då över 700 spänn tror jag. Jag kommer länka alla produkter som finns att köpa separat också här nedanför, ifall man blir sugen på några av grejerna och inte hela boxen. Men sjukt sjukt värt det. Absolut avgudar lilla serumet. Sedan har vi 2 stycken hudvårdsprodukter till då. Nu ska vi se här om vi kan få upp dem. Det första är då ögon, eller ansiktskrämen. Och det här är deras Revitalizing Supreme Plus. Och det är ganska nyligen som jag gjorde slut på en full size av den här. Absolut magisk kräm. Den är ganska, jag tror jag tar ur locket för jag har ingen spatel med mig. Ganska tjock kräm, men den är inte flottig på något vis. Men den är ganska tjock. Den sjunker rakt in i huden jättefint. Fantastiskt fin kräm så här på vintern också tycker jag. Jag har älskat den nu i sommar då, men jag är ju också lite torrare kanske än vad de, ja men än vad som är det vanliga liksom. Men den här är så himla skön. Den sjunker in jättefint. Har aldrig bråkat med någon foundation, ingenting sånt någonsin. Och jag har som sagt gått igenom då 2 hela burkar. Ni kanske inte har sett den andra burken förresten i mina empties. Jag vet inte riktigt var vi ligger i tiden där, om jag ska vara ärlig. Det är i alla fall ett tag sedan. Jag har ingen öppen burk. Absolut älskar den. Sedan har vi då, vi ska se här om jag kan få ut
De här sitter som satan i den här. Nu ska vi se om vi kan få ut ögonkrämen. Det här är Estee Lauder Advanced Night Repair Eye. Den här gillar jag. Jag älskar den inte, jag skulle inte köpa full-sizen liksom imorgon. För att jag tycker, jag ska bara se om jag kan få upp den här nu när jag har kladdiga kläder. Eller kladdiga kläder, kladdiga fingrar. Men det är en väldigt trevlig ögonkräm, det är bara ingenting speciellt tycker jag. Jag brukar ta lite, de här proverna räcker dock galet länge. Jag brukar lägga dem på det här benet som är runt ögat. För att fukten kommer att vandra då upp under ögat liksom. Så på benet hela vägen runt. Helt OK ögonkräm. Jag tycker bara, alltså hade den varit billigare så hade jag älskat den liksom. Men det är ingenting speciellt för priset då. Om jag ändå ska köpa i den här prispointen, då köper jag hellre en annan. Men det är bara personlig preferens. Jättetrevlig hudvård i den här i alla fall. Den sista hudvårdsprodukten som är i den här, som jag då inte kommer använda idag. Nu ska vi se. Det är Estee Lauder's Gentle Eye Makeup Remover. Jättetrevlig ansikts- eller sminkborttagning. Verkligen jättetrevlig, ta bort allting på väldigt lite, på en bomullspad eller på en liten handduk eller whatever. Hålla emot till exempel ögonmakeupen och svepa bort. Jättetrevlig, kommer definitivt att behålla kvar i min kollektion. Men jag kommer inte testa den idag då, men jag vill ändå att ni skulle höra. Jag hade tänkt att jag skulle köra foundation och sånt nu, men jag tror att jag börjar med mina ögon faktiskt. Om ni ser det här så får vi inte döma min ögonskugga för mycket på den här ögat, för mina eksem är lite så där idag. Så vi kommer framförallt att se på det andra ögat. Men så här ser alltså de två olika ögonskuggspaletterna ut, nu ska vi se. Det här är alltså Estee Lauder Nudes, som är relativt varma, det är bara två matta, resten är skimmer. De ser väldigt basic ut, väldigt fina, men väldigt fin, förpackningen är jättevacker. Och sedan har vi en lite kallare då som heter Glam. Och det här är du vet lite mer blåa, lite mörkare etc. Men återigen i den här så är det bara två stycken matta skuggor, jättetrevliga dock. Det här är ju, Estee Lauder gör ju mer så här classy, mjukare grejer än vad jag nödvändigtvis älskar, eller vad man ska säga, men väldigt trevliga. Så jag kommer visa er vad jag använder, men jag börjar med att lägga lite ögonskuggsbas. Och just nu använder jag väldigt ofta Natasha Denonas ögonskuggsbas, jag tycker den är skitbra. Så jag har den i färgen light, 01 light, så jag sätter på det först och sen så kör vi lite ögonskugga. Jag tror att jag börjar med den här som är nude, så jag tror att jag kommer börja med den här lite brunare, lite mörkare varianten. Den är skimrig då, på ytterligare delen utav mina ögon. Jag börjar med en ganska platt men ändå lite fluffig pensel i ytterkanten på ögat. Oh, den har som en ganska mörk brun. Det här är ju då ett skimmer, men skimmer är så himla fint i lunch. Okej, den är väldigt väldigt mörk, väldigt trevlig djup färg. Jag trodde faktiskt inte att den hade samma definition som, alltså att den här paletten inte hade så mycket mörker i sig helt enkelt. Spännande. Packar på först och sen sveper jag längst ut för att vi ska kunna blända in ytterligare en trevlig skugga på det. Jättetrevlig och fin skugga tycker jag. Jag går vidare i nästa palett tror jag. Då tror jag att jag tar en av de blåare skuggorna faktiskt. Jag tror att jag tar den här som är i mitten här uppe, den blåa. Jag tror att den kan bli fin uppe på den här. Så jag bländar den helt enkelt över den här med samma pensel. Jag har bara slagit av den lite grann. Och se vad den här blåa kan ge oss då. Oj, vilket pigment. Vansinnigt mycket mer pigment än förra. Okej, nu får jag blända lite försiktigt uppåt då. Så att det inte blir för långt upp. Jag tar en helt ren pensel också och bländar med. Det här är en Makeup Store 711 som är stor och fluffig och bara går längst ut på kanten för att diffusa den här lite. Den här blåa var fantastiskt, fantastiskt vacker. De är verkligen superenkla att blända och de här var mycket, mycket mer pigmenterade än vad jag trodde att de skulle vara faktiskt av tidigare erfarenheter utav Estee Lauder. Jag tar samma skugga hela vägen in och det är för att jag ska skära ut det här half cut creaset sen som jag planerar att göra. Så jag drar den ungefär så här långt in, alltså hela vägen egentligen. Och mjukar upp den, den behöver inte vara riktigt lika mörk och så längst in. Men jag vill att den ska vara lika mjuk hela vägen. Fantastiskt fin färg, väldigt grå, blå kan man kalla den. Jätte jättefin färg. Sedan så går jag bara nu och gör det andra ögat så att vi får se hur det ser ut.
Jag älskade kalla blåa, det är så fint. Det kommer bli så bra när det är klart. Nu kommer jag ta ögonskuggsbasen och skära ut som ett half cut crease. Då försvinner ganska mycket, vad ska man säga, volym på ögonsminkningen. Därför så drar jag ut det ganska långt. Jag har ganska stora ögonlock, men de faller ihop när jag slappnar av, så jag går ganska långt upp alltid. Men jag tar ögonskuggsbasen som jag använde då i början, alltså Natasha Denona ögonskuggsbasen, och skär ut som ett half cut crease. Ni har kanske sett det här, alltså jag vet inte hur många av er som är nya på kanalen, men det här är någonting som jag gör väldigt väldigt ofta, och det är väldigt svårt att göra när jag pratar. Så jag skär ut helt enkelt med ögonskuggsbasen eller en concealer, foundation, whatever, så länge det torkar ner lite grann så går det mesta bra. Som en halv måne på ögat. Så, nu har jag skärt ut det och allting slutade bra, alltså så himla fint, det ser så grått ut. I absolutely love it, om jag ska vara ärlig. Jag älskar kalla skuggor just nu. Jag tycker, eller jag älskar alla färger, snälla. Det finns inte en färg som jag använder som jag inte älskar. Låt oss ta en plattpensel och packa på lite skimmer på det här också. Jag är lite sugen på den här som är lite väldigt ljus champagne. Jag tror att jag ska börja med att testa den i alla fall. Eller den här. Det här är en av ljusen champagne. Jag tror att jag tar den faktiskt. To make everything pop. Det här tycker jag är det negativa med såna här typer av skuggor. De är oftast inte lika fina påpackade. De blir ganska matta liksom. De är gjorda för att jobba med typ lite utsmetat liksom. Det blir inte ett supermagn... alltså boom! Utan det är bara verkligen ett ganska subtle shimmer. Nu ska jag se här. Alltså den här är ju fin, det är ju inte det. Det är ju bara inget va-va-voom. Men ärligt talat så är det inte ögonskuggorna i den här liksom boxen som jag är mest taggad på liksom. Ska vi se, men ändå fin. Jag drar inte ut den riktigt hela vägen. För jag tror att jag ska ha någonting mer. Vi ska se. Men vilken mer ska jag testa? Jag kanske ska köra den här ljusare blån för att knyta ihop med det blå. Eller den här lite mer grå taupe typ. Jag tror jag tar taupen som är så en varm grå eller en kall brun. Beroende på hur man ser det. Ja, det drar ihop allting jättefint tror jag. Som sagt, man får gnugga penseln ganska hårt i de här för att verkligen plocka upp pigmentet. Men när man väl har fått upp det. Supertrevlig formula. De är ju lättjobbade. Extremt lättjobbade skulle jag säga. Det är bara att det krävs lite våld för att få upp dem ur själva packet liksom, paletten. Superbra. Vad tycker ni? Jag tyckte att det här blev asbra. Jag kommer säkert att blända här uppe liksom några sekunder till. När jag är färdig, när jag känner mig färdig etc. Men det ser bra ut. Det är inte mycket fallout, det la sig väldigt fint, de bländade väldigt fint. Och jag tycker ändå att de har packat på väldigt fint. Jag springer bara att ta på mig ett par lösögonfransar. Sedan kommer jag att göra min bas. Och eftersom det inte är några basprodukter i den här, vilket är extremt bra såklart, så kommer jag att använda Bounce som jag... eller det här är Bounce Foundation ifrån Beauty Blender. Och det här är deras nya concealer i Bounce. Jag kanske inte kan använda den mörka, jag brukar kontor med den. Men jag kom på att vi kanske ska testa... jag ska bara se hur mörk den här är. Vi ska se, aj nu delar min nagel. Oh, den här är inte som jättemörk bronzer. Jag väntar lite med det, men jag sätter i alla fall foundation, concealer och lite puder från Isadora. För jag håller fortfarande på att testa ut den här Beauty Blender concealern. Så jag lägger på det och sedan ett par fransar som sagt. Jag kommer inte att använda mascaran, jag vet redan att jag älskar den. Jag kan prata mer om den om en sekund. Men jag kommer lägga på att bara lösa konfans i alla fall. Så, nu har jag på mig basen och det. Det jag skulle säga i alla fall, det här är Sumptuous Extreme Lash Multifying Volume Mascara. Det här är en jättetrevlig mascara. De gör verkligen fransarna fylliga och långa allting. Men jag har så många mascara igång så jag kan inte med gott samvete behålla den. Men det är en jättetrevlig mascara, jag är övertygad om att ni kommer tycka om det. Nu ska vi gå vidare till den här då som jag pratade också om innan. Det här är alltså rouge, highlighter och bronzer. Och vi kör väl bara på. Jag ska se om jag har en pensel här. Jag tar min absoluta favorit från Smashbox. Det är deras buildable cheek. Och bronzen då. Jag önskar att bronzen var den som var den stora i den här. Det är en ganska smulig bronzer, ser jag. Också ganska ljus.
Så den passar ju tyvärr inte för alla hudtoner. Oj, nu tog jag highlighten, det var dumt. Det är en ganska konstig mix här i. Ser ni det att highlighten och bronzer är nästan lika mörka. Men som sagt, det här ska ju vara en väldigt mjuk liksom. Estée Lauder i sig är ju väldigt mjuk och tyvärr inte super inkluderande. På mig som är ljus funkar ju tyvärr inte allting heller givetvis. Men jag har ju betydligt lättare att hitta mina färger i såna här typer av kit. För att jag är så blek. Men jättetrevlig fin bronzer. Ganska neutral bronzer, den har lite glow i sig. Ser inte ut att vara något typ av glitter, utan det ser ut att bara vara lite lyster i den. Så den jobbar jag bara runt, jag ska se om jag kan flytta min spegel lite så jag ser lite bättre. Men jag jobbar bara runt ansiktet helt enkelt. Så här. Och lite på snoken. Vi tar samma pensel och tar lite av rouget, det ser betydligt mer pigmenterat ut. Så jag slår av lite, men det är bra, det är ganska kallt så det passar ju till den här ögonlucken. Väldigt pigmenterat rouge. Väldigt fint rouge faktiskt, jag gillar nog rouget bättre än vad jag gillar bronsen tror jag. I think it's pretty cool. Låt oss se. Så tar vi highlighten då. Som är en ganska rosatonad. Rosaton. Oh, den var alldeles för mörk för mig. Den där kan inte jag använda som highlighter. Åh nej, nu tog jag fel. Jag får använda den mer som en topper då. Shit, kolla där. Oh shit, det blir en rouge kind of day. Låt oss byta tillbaka till penseln. Väldigt konstig mix när highlighten är mörkare än både rouge och bronzer. Åh gud. Blända. Oh, ja, ni får ju leva med att jag ser lite, men gud. Kolla. Okej, ni kan inte leva med det. Jag kan inte leva med det. Vad är min svamp? Rädda mig. Jag trodde faktiskt inte att den skulle vara så mörk. Men det är lugnt att lösa sådana här problem. Det är vi experter på. Jag bländar med den sidan där foundationen är. Som jag bländar foundationen med. Då mjuknar den upp hela situationen. Ja, rouge blev det ju onekligen. Men ändå helt ok och fint tycker jag. Rouge är ju ändå inne nu så vi får se det som en vinst hörni. Den där var precis sådär om jag ska vara ärlig. Det är väl det första i den här lilla kittet som jag inte är så pepp på. Nu har vi då de två läppstiften och ett läppglans. Läppglanset är svinfint, kolla det är som ett litet bow på den. Jättefint. Läppglanset ifrån förra året använder jag fortfarande varje vecka. Så trevligt. Läppstiften då kommer i Estée Lauder och det är deras Pure Color Envy. Och den är en liten spegel på sidan, hur smidigt. Nu ska vi se här då, det här är första färgen. Som är en röd, den tror tyvärr inte jag att jag kommer ha kvar. Det är en jättefin röd, den är lite roströd. Men jag har så många i samma typ av färger. Så den kommer jag nog inte, men det här är alltså deras Matte Sculpting Lipstick. Och det här är alltså deras 333. Sedan är det deras Pure Color Envy Knockout Nude som heter Sculpting Lipstift. Och den här. Den här tror jag på. Den här tror jag att jag kommer älska. Ah, ja. Jag är väldigt, väldigt torr om läpparna nu. Mina eksem är extremt utblossade. Det här skulle jag säga är en så kallad läppstiftsfinish. Den är inte glossy men den har lite sheen och den är inte matt någonstans liksom. Nu ser alla typer av läppstift lite utflytande på mig. Och det är för att mina eksem är så extremt igång just nu. Jag har varit lite extra stressad de sista dagarna med. Men jättefin. Kolla vilken fin färg, I love it. Låt oss gå på med glossen över det här. Alltså den här lilla bowen. Jag kan inte. Oh! Just det. Det här är som en. Oj, vad fint. Den här lilla, vad heter det? Borsten brukar komma igång efter en liten sväng. I början är den lite hård liksom. Oj, vad fint. Oj, vad fint. Känns så bra. Luktar ganska gott tror jag. Svagt av vanilj men väldigt trevlig. Absolut älskar den här. Superfin färg på läppstift. Alltså den här roströda kommer ju passa så fint också. Kanske behåller den här. Den här passar väldigt bra till ögonen tror jag. Men jag får se vad jag gör. Och
det var egentligen hela lilla julboxen. Den här är alltså tom då, så den här får åka i återvinningen. Men alltså den här necessären, så himla söt. Alltså den här kommer jag definitivt att ha kvar. För det första så känns den, jag ska visa er när den är uppe liksom. För det första så känns den ju så himla lyxig med sammeten. Och den här går att ha så mycket grejer i. Jag har faktiskt min röda, förra året var den rund förra året, jag tror det. Men den i alla fall i krokodilskinn såg ut så här. Och den har jag faktiskt min ringlight i just nu. Alltså min lilla ringlight i mitt makeup artist kit. Men så himla fint. Okej, snabb då genomgång. Nu har ni ju sett säkert en väldigt, väldigt lång video här. Men snabb genomgång. Älskar mascaran sen tidigare. Absolut fantastisk. Hudvården kan jag inte prisa mer än vad jag gör. Jag skulle verkligen vilja ha en full Estée Lauder rutin någon gång. Jag har aldrig haft det. Serumet är helt fantastiskt och krämen också. Ögonkrämen, ok. Se fram emot att ha en sån här igen. De här är jättetrevliga. Angående paletterna så är ögonskuggspaletterna, vi ska se här nu, super super fina. Jag visar dem en gång till ifall ni har glömt bort. Den kalla alltså, jättefin. Och den varmare varianten. Och det jag kan säga är, det är verkligen ganska mjuka, lättjobbade skuggor. Inga vavavoom-skuggor, men väldigt trevliga att jobba med från dag till dag. Mycket pigment, mycket skimmer, inte matta. Den här till ansiktet, jag vet inte. Rouget är fint, men resten är rätt. Läppstiften, absolut fantastiskt. Jag har ganska många läppstift eller läppprodukter från Estée Lauder. De är alltid jättetrevliga. Så I like it. Jättekul kit, jag hoppas definitivt att om ni är sugna på Estée Lauder att ni kikar in det här. För det är ett väldigt trevligt kit, bara som sagt serumet är ju värt det liksom. Så om ni är sugna på att testa någonting från Estée Lauder tycker jag definitivt att det här är ett jättebra alternativ. Vare sig ni har köpt en till julklapp till er själva eller om ni har köpt en adventskalender redan, strunt samma. Det här är en jättetrevlig liten julbox som jag tror att många av er skulle tycka är riktigt bra och prisvärd. Tack så mycket för att ni kikade på den här videon. Använd reklamlänken här nedanför om ni köper någonting. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!